Ibrahimovic, Elmander, Källström och Isaksson. Det har den gyllene 81-generationen som aldrig tycks tappa suget efter landslaget och ett nytt mästerskap. När man tar sig vidare, det är väl det man minns mest av de matcherna som är avgörande. Man minns väl inte alla matcher kanske man har spelat i alla saker, men en hel del. Här är egentligen första kvalet, men ändå det känns väldigt öppet om platserna. Först och främst är det ju ganska många platser att ta för att ta sig vidare. Sen är det väl inget lag i gruppen som är solklar favorit. Nytt kval, nytt system och delvis nya spelare. 81-orna har varit med om allt det där förut. Klart, i början av ett kval det är alltid, det gäller att sätta en positiv ton direkt sådär, men det, jag tror också att det kan vara positivt att korten har blandats om lite. Vi har lite nya spelartyper och då det kan också vara att man bara går ut och kör, och det kan vara ibland den bästa taktiken. Ernst Happel-stadion här i Wien har riggat inför det som brukar vara det största och bästa tryck när det gäller landskamper ute i Europa. Nästan 50 000 sådana här flaggor har placerats ut över hela arenan. Men om man är född 1981 och spelat över 100 landskamper så räds man ingenting sånt. Snarare tvärtom. Det är det som är roligt. Det är en känsla man har att det... Men jag får fråga om lite om vi är rädda för stämningen. Så här. Det är snarare tvärtom. Vi är rädda för tomma arenor. Spela inför en fullsatt arena när det gäller mycket. Och man känner liksom hur allvaret och trycket är. Det är det vi håller på att träna för. Nej, det är just det att vi missade sist. Det är det som är grejen. Nu får vi en ny chans nu och ta oss till mästerskap. Och det kändes väldigt surt sist. Vi var så nära. Och ändå gick det inte. Men nu är det på gång igen här nu. Så nu, det är väl tändvätska nog nu att vi misslyckades sist, nu är vi ännu mer sugna på att gå dit, om man säger så.